Hej hej på er! Idag så är jag tillbaka ännu en gång med min lilla syster. Och idag så ska vi göra ett musikquiz. Vi gjorde ett förra året, jag kan länka den i beskrivningen så kan ni checka in den. Och våran DJ sitter här bakom kameran, Sofia. Så hon kommer spela några låtar, ungefär 10-15 sekunder. Och kan vi inte så kan vi inte. Kan någon så får den ropa sitt namn. Och kan man både låten och artisten eller gruppen så får man 2 poäng. Annars får man 1 om man bara kan 1 utav dem. Så vi sätter väl igång. Första låten kommer nu. Jag känner igen den. Det låter som jag var vantan. Åh, Louise! Oh, det är Peter Jöback. Men gud, vad heter låten? Jag kommer inte ihåg det. Nej, jag kommer inte ihåg låten. Men Peter Jöback är det. Peter Jöback är rätt. Låten heter Jag kommer hem igen till jul. Just det. Just, ja. Just det, ja. Mm. Låt nummer 2. Ingen aning. Det talas också. Ska jag spela kan lite du toppa in lite i låten en gång? Mm. Det måste vara någon ny, för jag känner inte. En och en halv. En och en halv. Ett oskrivet blad över en sköld i mitt vinter. I mitt vinterland. Jag känner inte ens igen att rösta så sjunger. Nej. Jag har verkligen ingen aning. No idea. Ingen? Nej. Det är Sara Dawn Finer. Mm-hmm. Och så är det Vinterland. Mm-hmm. Jaha. Mm. Jag har ingen låt om henne typ. Eller så här. Men det lät inte riktigt som henne, men som var det länge sedan jag lyssnade. Ja. Så, ja. Nu tar vi nummer 3. Åh, Louise! Det är Elvis Presley. Och så är den heter något med Blue Christmas eller något. Yes. Yay! Woohoo! 2 points. 0. Nu står det 3-0 då. Det här är lite mer min grej än frågekursen. Ja, inte vitt i alla fall. Ja, nu tar vi låt nummer 4. Kommer nu. Det är den här. Louise! Ha, sekunde! Stilla natt. Yes. Men jag har ingen aning att jag sjunger, för det här lät som, jag vet inte, en man i alla fall. Men... Mm. Har du någon aning, Carrie? Nej. Men Stilla natt är rätt i alla fall. Yay! 1 point! Han som sjunger, det är Brolle. Jaha. Hade vi hört någon sekund mer så kanske man hade hört att det var han. Då kommer låt nummer 5. Det är den här. Oh, jag trodde det var en helt annan låt. Ser du stjärnan i det blå? Från filmen Pinocchio. Men jag vet inte vem det är som sjunger den här heller. Jag är inte så bra på artister. Jo, får jag gissa? Jag gissar på Christer Sjögren. Fel. Oh. Nej, jag har ingen heller. Jag trodde det var... Ser du stjärnan i det blå med Jan Malmsjö? Mm-hmm. Ja, vi kör vidare. Christer Sjögren, han låter inte ens så festivt. Nej.
Ja, ja. 5-0. Nu kommer sjätte låten. Åh, Louise! Men vad fasiken! Julen är här. Ja. Och kan det vara den? Vilka är det som sjunger den versionen? Då är det... Men gud. Står det helt still? Det är en kille och en tjej. Helene Sjöholm och Christer Sjögren. Fel. Nej. Det är julen här med bara Tommy Körberg. Jaha, Tommy Körberg. Jag fick 500 En kille och en tjej. Jo, ja. Står det 6-0? 7. Kommer nu. Åh, det är den här. Ah! Vad tyst. Caroline. Patrik Isaksson. Nej, jag vet inte. Nej. Vad fasken heter låten då? Jag kommer inte på heller. Man kan ju den så väl, eller så här. Nej. Nej. Det var Välkommen hem med E.M.D. Nej, just fasigt. Det ja. Jag tänkte på det här började kan du veta för vi lyssnade här för typ för någon dag sedan bara. Just det. Jaha, det är synd av dig Karolina. Skit av nu kommer låt nummer 8. Hallå. Ja, det var snabbt. Alla var för Christmas. Nej. Ja. Ja, det var alla var för Christmas. Men tills jag ska sjunga den. Det är någon kille väl? Nej. För jag gissar på artisten. Ja. Maria Carey. Ja. Yay! Det är någon kille och jag. Jag får ditt poäng. Vi fick varsitt men nu står det 7-1. Så ja, nu kommer låt nummer 9. Louise! Last Christmas med Wham! Yay! Last Christmas kommer fram till. Yes. Och nu kommer låt nummer 10. Spännande Navidad. Ja, Louise. Feliz Navidad, men jag vet inte. Jag kan inte greppa den så sjunger. Det är någon spansk. Nej. Ingen aning. Jag vet inte hur man uttalar det. Josi, Feliciano. Ja, nu står det i alla fall 10-1 och nu är det 2 låtar kvar. Så nu kommer låt nummer 11. Caroline! Listen to me, Justin Bieber! Yay! Oh. Yay! Jag kommer ikapp snart. Det är lite svårt om man... Jag tycker inte om Justin Bieber. Skit på det. Ja. Nu kommer sista låten. Caroline. Stilla natt. Nej, den har vi. Nej. Jag gissar på jul, strålande jul. Och så med Carola. Ja. Yay! Båda rätt. Jag förlorade förra året också. Utklassning i år igen. Yay! Jag älskar jullåtar. Och jag kan ha de flesta hitter, men kanske inte alltid artisten. Ja, ja! Men yay! Jag fick vinna. Den här är det. Ja. Men jag hoppas ni tyckte om den här videon. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Glöm inte att checka in beskrivningen. För där kommer det vara länkat och stå all möjliga grejer. Och glöm inte att checka in imorgon för då kommer en ny video och då får vi se vad det blir. Ha det bra! Hej, hej då!